Hej, hej, skräck upp varandra. Tänkte göra en filmrecension för er. Jag berättar film. Jag har precis sett Cannibal Holocaust. Den italienska cannibalfilmen som Ruggero Deodato gjorde 1979-1980. Något sånt som han gjorde. Och ja, jag ska berätta vad den handlar om. Jag såg den precis på Njutafilms Blu-ray-utgåva, nyutgåva, köpte jag på Cypher-mässan. Ja. Och den handlar om fyra amerikaner, Alan Yates och hans kompisar. De ska åka ner till Sydamerika och göra en dokumentär om sista kannibalerna. Det finns två kannibalstammar, träskfolket och träfolket som slåss mot varandra. Ja, äter upp varandra och så vidare och håller på. Jag har inte sett den säkert på 25 år och sånt. Jag såg den sista på VHS. Så det var kul, så jag tänkte, är den lika brutal? Så tänkte jag, jo, den var jävligt brutal. Men nu har jag sett den i alla fall. Den var jävligt brutal. Det kändes lite i magen när man såg den. Men man ska ha sett den. Så den finns ju, den finns lättillgänglig att köpa på svensk Blu-ray från en Njutafilms. Kostar mellan, har ni tur så kanske 80 spänn och 100 kronor, inte så farligt. Ja, jag kommer ihåg när jag såg den på första gången på 90-talet. Tänkte vad kul om man kunde se den på oklippt svensk VHS. Ja, den fanns det väl. Jag tror Video Invest var oklippt. Den gamla svarta omslaget. Han, killen som står så, infödingen står så. Med några blå fröer och det. Ja, den svarta fräcka omslaget. Det är så att man ska ta som en t-shirt eller som en plansch. Den gamla investaren står och rysar på sneden så. Ja. Nu kan jag inte klippa in bilder, men ni får själv googla på det. Ja, och den gjordes ju, ja. Det kom ju lite cannibalfilm först ju. Det kom ju Cannibal Man. Man from Deep River. Deodatus egen Blue Holocaust 1977. Jag har den, tror jag har den på DVD, Blue Holocaust. Jo, det har jag. Jag har den på cannibalboxen. Den svenska boxen. Nobelt, ja, jag hör som helst. Och sen så följde det en rad med cannibalfilmer. Indonesien gjorde The Primitives, med Barry Primus gjorde den ju. Sen så, nej, den kom ju före, den kom ju från 1978, den kom 1979, ja. Så ja, och sen så kom ju Mountain Cannibal God, den med Ursula Andress och Stacy Keach från Sagro Martino var det, ja. Ja, och sen så kom det ju för kom med sen. Sen kom Cannibal Ferox från Umberto Lenzi 1981 måste den kommit, ja. Sen gjorde väl tror det var väl även, jag är lite dålig på det nu, men det länge såg dem, men jag tror Eaten Alive är också Umberto Lenzis väl. Det är nästan 100 på, ja. Det är med Jeanette Ågren och dem, ja. Ja. Det är ju då de som kom, de omänskliga fasiten på svensk VHS, det var väl investerarna, ja. Ja, den hette ju bara Cannibal i Sverige, den hette ju Cannibalmassakern i Danmark, den är. Och i Tyskland heter Nacht und Seerfleisch, det är väl naken och, jag vet inte, lemlästa eller vad, men jag är inte så bra på tyska. Nacht und Seerfleisch. Och sen kom det på en jävla massa utklipp, den hette väl aldrig något annat än Cannibal Holocaust. Jo, i Spanien sånt hette den Holocaust i Cannibal, men den fick väl inga andra namn, tror jag. Och ja, det är ju cannibalfilm nummer ett. Man ska ha sett den. Den handlar om alla Yates. De åker ner till Sydamerika och gör en dokumentär sista cannibalerna. Det är så fine footage. Alltså typ Blair Witch Project 1999 tog ju den idén. Att de filmar och dör, så hittar någon deras filmat och visar det. Det är det handlar om. Och så han professor Monroe. Robert Kerman tror han heter. Han spelar professor Monroe på något universitet i New York. Han åker ner med expedition räddningspartner. De skulle hitta dem. De har varit borta i typ 1,5 år eller vad det är. Ja, då hittar de ju. Hittar de lite kvarlevor och filmmaterial till annat. Och ser på det. Nej, det här går inte visa. De ska göra en dokumentärserie med olika inslag. Så ska heta vad en av inslagen. The Green Inferno skulle dokumentären heta. Alltså det är det som Eli Roths film kom för 10 år sedan. Hette ju The Green Inferno. De måste ha tagit från det. Och så är det även en fake-dokumentär han har gjort innan från Afrika. Den heter Last Road to Hell, den visar de där. Som fake-dokumentär, eller Mondo heter det ju. Fake-Mondo, ja.
Ja, det är det filmen handlar om, det är jävligt brutal. Alla djur i filmen som dör i filmen dör på riktigt. Och den är ju så bra gjord fast det är ju i lågbudget. Så att Deodato åkte inför rättegång och skulle få fängelse. Han fick villkor när han. Och skådespelare filmen skulle vara väck i ett år för att hans trons död på riktigt. Men så åkte han ju på rättegång i Italien, ja, för det. Och så fick de visa och så han får visa vad han gjorde med hon polade tjejerna. Att de sitter på en cykelsadel på en pinne med en pinne i munnen. Ju. Och den ökända piraya-scenen, den blev ju aldrig filmad. Ju. Den var ju bara, blev bara en stillbild på det. Ju. Att de skulle, ja, pirajorna var inte så... De fick inte rätt på den scenen. De skulle hitta på någon fake scen med fake pengar och sätta upp eller vad det var, fake kropp. Den påstod fast på någon gammal VHS, men finns ju inte filmad. Det är ju bara foto på den. Ja. Det är en jävligt brutal film och ja, och så vidare. Och slutet säger ju han, professor Monroe, I wonder who the real cannibal is. Han menar en av vita eller infödingar som är galningarna. Det är ju en vita kanske i slutändan. Civiliserade folket som inte är civiliserat. Ja. Ja, det är inte så mycket mer att säga om det. Har ni sett den så säg den. Har ni sett den, säg om den. Jag har sett om den ännu. Ja, som jag sa. Cannibalocaust, njuta film Sverige. Det lustiga att stå att den är 2,35 meter widescreen. Men det är bara 1,35 meter som den är med tv-bilden. Ja, det är ju Region B. Den finns väl även släppt i resten av Norden. Tror jag. Danmark, Norge och Finland har väl släppt den också. Att det är samma. Och där är den textad på svenska, danska, norska och finska. Så den finns väl att köpa i alla norska länderna. Islänningarna får väl nöja sig med sidan med engelskt tal bara. Det är engelskt tal, ska det svensk text. Extra materialet där nere, det är en dokumentär som heter Eaten Alive. Det är en dokumentär som handlar om allmänt italienska skräckfilmer. Om inte skådespelare ja, och andra fans och så vidare och regissörer och sånt. Och ja, det är det filmen handlar om kort och gott. Och för att få fart då... Tycker de att det inte är så bra bilder som börjar ju terrorisera de här kannibalerna som sätter på. De sätter ju fart och ja, ger igen på filmteamet. Det är det filmen handlar om. Ja, har man sett det som har sett den. Jag har den även på ett... De säger att en bra film ska ha många utgåvor. Jag såg det på den här gamla nederländska VHSen. Det är ju han. Inför kannibalhövdingen som snackar, som lyssnar... För det är sån, ja, sån vet du, inspelningsradio, diktafon. Cult epics present, uncut version, cannibal cost, the matter of all cannibals. A film by Rugedotto, music by Ritz Ortolani. Det var alltså den stämningsfulla musiken, det med stråkar och sånt. Det ska bli väldigt så skruvad stämning. De filmar över Amazonas, snyggt filmat, ja. Detta är sån nederländsk utgåva utan text. Så jag står både på nederländska och på engelska på denna. Den här köpte jag 1996 från, tror jag, Nisse på Vidrum köpte den av. Japp. Och sen så har jag en även på Strong and Cut Version från Vipco. Det är de exportvarianterna. Strong and Cut Version. Adults Only 18. Det är de exportversionerna. De sålde via Danmark ju. De här utgåvorna. Ja. Så det är det jag har den på. Det är det jag har den på. Njuta finns, jag ska köpa, men hittar köpa på det också. Njuta finns Blu-ray. Och sen har vi Vipco Strong Version och Cult Epics. Så Sverige, Storbritannien, Danmark och Nederländerna. Japp, tre utgåvor. Japp. Det var inte mer att säga om den filmen. Jävligt brutal film, men ja, det är så det kan gå till i resten av världen. Man vet ju inte hur. Det finns ju en öde. Som har, ja, där är sån ifsa. Ja. Det är inte mer så än så, att, men ha det så bra och ha en fortsatt dag. Trevlig dag. Hej då. Det är bara att ta kameran här. Och kameran kan visa där bild på mina VHS. Eller filmerna. Där har ni dem. Visa en här bild på dem. Där har ni den. Munpolade tjejen. The controversial film of all time. Och där är omslaget, ja. Och där är han, Vipco Strong Cut Version. The most grueling movie ever made. Och den såg så. Så bara rakt upp och ner, Cannibal Holocaust, Vip. Och där är den, Cult Epics. Den stora lådan.
Ja, där har ni dem. Där är mina lilla kanibolkostsamling. Så får han så gott, så ses vi i en annan video. Hej då, ha det gott, hej.